Hejsan allihopa, alla mina älsklingar och bara en flickvän, det också. Jo, jag heter Timmy Carl Bertilsson, 1995. Ja, och Mercedes Benz också, ja. Nu är det dags att höja YouTube vlogg kanal. Det är 20 under Sofia. Just det. Ja. Nu börjar jag att idag är onsdag datum 8 i maj. Just det. Ja. Nu blir det att det är dags vardag här nu. Ja. Här är vardag video idag. Just det. Här är sista vardag video nu idag. Just det. Det så blir det på torsdagen. Torsdag är röd dag. För att jag är på ledig också. Ja. Det är bra. Ja. Det kan vara så om ni leder på fredag också. Men ändå, mitt jobb är öppet också. Det är bra. Jag kan välja om jag ska jobba eller för ledig. Så. Jag kan välja själv vill så. Det är bra. Det ska jag blocka om det. Ja. Den här vloggen handlar om röd dag. Nu på torsdag. För imorgon då. Ja. Det ska jag vlogga om det. Ja. Ikväll. Ja. Det här är kvällens egen mysfilm idag. Här är hos mig. Mitt rum. Ja. Jag trivs jättebra om mitt rum hela tiden. Ja. Ja. Och jag jobbar med Friends jättemycket. Det är om min flickvän Karin. Min flickvän Karin, hon mår bra. Karin. Karin bor i sin hemma, just det. Men här kanske är privatliv. Här kanske vi är privatliv, så. Ja, så. Vi är upp
Jag har lovat min älskade flickvän Karin. Karin, hon har ringdagen och lovar mig. Jag gör en till om videokanal på i torsdag. Just det. Ja, då kommer torsdags musik video skulle jag göra. Ja. Nu ska jag äta gott på lyxfika på gång idag. Just det. Kan man säga, har ni så kul med er allopa onsdags kväll med er allopa. Det prenumerera med kanal. Det sa vi om det som vi pratade om. Just det. Mm. Jo, och lacka och skicka alla läkarstudio till mig. Just det. Allting jag vill ha. Mm. Det är bra. Och ett till sökning. Det är Timmys videokanal Sjuke och Sofia. Ni kan vilja söka om min YouTube-namn har sparat hela tiden. Ja. Mm. Och ett till. Och älskar Spotify också. Spotify och YouTube jag gillar. Ja. Det är två appar om musik. Det är Spotify. Spotify-lista ikväll. Det ska jag göra idag. Just det. Mm. Här kan man säga favorit spellista. Det ska jag göra i samma lista. Ja. Mm. Ikväll. Ja. Och torsdag också. Ja. Det glöm inte om det är filmning också. På torsdag också. Ja. Vi kan höras istället på i helgen. Det kan filma någonting. Ja, just det. Då är fredags live video på Instagram jag. Instagram live video på fredag. Hur ska jag göra? Ja. Det måste jag prata om på er. Det ska jag andra om på helgen. Det är bra. Puss och kram.